skulle kunna köra. Man måste säga att det är oerhört hög professionell nivå på det här arrangemanget. Ja! Kan någon gå ut och dra en skarsladd från Tele2 Arena? Kanske vi kan få det här att funka. Slavarna från gamla Mesopotamien har inte skött sitt jobb. Det här är deras hämnd för att de var slavar. Ja, vad vill ni göra nu då? Någon som har några idéer? Ja, det lyser där borta. Vi har nu sång, bastrumma och två gitarrförstärkare. Men båda är på den sidan. Priserna, ni har läst mycket om dem i tidningen, men jag hade ingen aning om att det var så här dyrt alltså. Att det inte räckte. Ganska bra idé faktiskt. Inte så dum. Okej, mina damer! Vi kan göra. Vad tror ni om det här?